What? Then an Erger. Alltså, hon vill ni tillåta mig? Ja, naturligtvis. Alltså, vill ni tillåta mig? Ja, naturligtvis. Nej, men det var som fan. Vadå? Det var som fan. Nej, men jag har inte sett på det sen igår, va? Tänk att det var så vackert. Tänk att det trodde jag verkligen inte. Det var som fan. Ja, men herr Zume, vad ska det föreställa? Det ser ni väl en man och en kvinna? Ja, men vad gör du? De står här hand i hand. Ja, men varför det? Därför jag har ställt dem där. Jo, men herr Zume, det räcker inte. Jag menar, det måste ju symbolisera något. Det ska vara ett svenskt nationalmonument. Ska vara det? Ja. Alltså, hör nu på väldigt noga, va? Vad består en nation av? Män och kvinnor. Var kommer de ifrån? Män och kvinnor. Vad strävar de till? Män och kvinnor. Är det uppfattat? Ja. Är det helt uppfattat? Helt uppfattat, ja. Men att göra skulptur, det är att göra singularis av pluralis. Alltså nationen, män och kvinnor. Nationalmonumentet, mannen och kvinnan. Det är enkelt. Enkelt, det är med fan genialt. Ja, det är för enkelt. Ingen kommer att begripa någonting. Spelar ingen roll, bara de ser att det är vackert. Ja, men herr Zume, det här ska ju vara ett svenskt nationalmonument. Ja, den svenska mannen och den svenska kvinnan. Ja, men hur ska man kunna säga det? Det har ju ingenting på sig. Man kanske ska försöka med lite nationaldräkter. Ja, jag har tänkt att sätta ett par kända huvuden på dem. På mannen till exempel. Tegner. Utan kläder. Det kommer släkten aldrig att gå med på. Och kvinnan, Fredrika Bremer. Varför inte Emily Hög? Eller Selma Lagerlöf. Kvinnan, det är Dora. Åh, oh, nej men Erke. Tänk tillsammans med Tegner, va? Vad säger ni då? Lyckliga biskopen, säger jag. Ja. Men herr Zume, det här kan väl ändå inte vara ert allvar? Mitt fullaste allvar. Då beklagar jag det. Utan att för övrigt kritisera det måste jag säga, på ett förslag som det här kan vi aldrig... Det behövs inte alls, för det är ju för fan jag. Ja, men det är vi som ska föra fram det inför folket, väcka en opinion, det här, nej, det här, det går aldrig. Nej, det här går inte, men ser ni för fan så vackert det är? Ser ni inte så vackert, det är ju klassiskt, det är ju mer än klassiskt, det är som från gamla Egypten. Ja, men vårt riksdagshus är inte från gamla Egypten, herr Zume. Måne herr Zume inte har missförstått uppgiften och tror att det gäller ett gemensamhetsbad istället. Tiger, det här begriper du inte. Erker ska göra som Erker vill göra, ja, så visst, det sa. Ja visst, ska konstnären göra som han vill göra. Och vill han nu inte göra ett svenskt nationalmonument, då ska han låta bli. Ja. Så pass mycket konst begriper i alla fall jag. Alltså här... Herrarna underkänner alltså mitt förslag. De skulle bara våga, Erke. Ni varken godkänner eller underkänner. Frågan befinner sig på ett förberedande stadium. Men innan vi går vidare så måste vår lilla kommitté förstärkas med en del kompetenta krafter. Sen tycker jag vi utlöser en pristävlan. En tävlan? Ja, ur vilken jag hoppas att herr Zume ska utgå som segrare. Med ett något modifierat förslag. Är det inte också herrarnas mening? Fullkomligt. Ja. Jag skulle alltså underkasta mig en tävlan. Det får vi alla göra, herr Zume, förr eller senare. Det är den moderna livsprincipen. Är vi således överens? Överens med er i helvete. Herr Zume, jag har ansträngt mig att hålla en korrekt ton. Jag tror att jag har rätt och fordra ett korrekt svar. Svar, här har ni mitt svar. Eller vad det... Nej, men Erke! Era jävla idioter! Erke, vänta! Erke! Alltså, ni skulle skämmas allihop! Han är ju galen. Ja, han förefaller ju något obalanserad. Eller vad säger du, Rune? Det är stil på honom i alla fall. Och på henne med. Gud vet om det ändå inte var ett nationalmonument.